Ella, det här är Alva och Molly från min klass. Okay. Kan jag få honom sen? Alltså jag är typ världens bästa klass. Eller ja, inte alla då, men några. Men kan jag få honom? Men kan inte jag få göra på dig? Men du kommer göra fult. Nej, jag lovar. Men låt det bli snyggt. Ja, vad tror du om mig? Pluta lite. Hej. Skulle inte du träna? Jo, jag ska iväg nu, men jag tänkte bara komma förbi och säga hej. Tja, Bastian. Alva. Molly. Ja, men som sagt, jag behöver dra. Men vi hörs ikväll. Ja, hejdå. Hejdå. Men kan jag få se nu? Men alltså, vad fan har du gjort? Alltså, det är helt utanför. Men det ska vara så. Men va? Alltså, det ser ju jättekonstigt ut. Alltså, jag har ett skitjobbig lektion. Kan du se det? Men för att jag orkar inte. Men Leon, kan inte låna din snälla? Ja, det där är Bella och de som jag har snackat om. Ja. Men Leon, snälla.